Jag heter Bo och är 83 år. Idag ska jag hälsa på mina barnbarn. Eftersom jag har rollator tar jag hissen ner till pendeltågsperrongen. Dörröppnaren underlättar verkligen, för hissdörrarna kan vara rätt så tunga. Stora och bra knappar är det också, med tydliga symboler. Man kan faktiskt känna om det är pil uppåt eller neråt. Det är bra när man ser lite dåligt. Eftersom det är några minuter kvar tills pendeltåget kommer så sätter jag mig på bänken där borta som har armstöd. Där kan jag vila lite i väntan på tåget och förhoppningsvis så kommer det ett nytt tåg. De gamla pendeltågen har två trappsteg upp i vagnen och det är besvärligt med rollatorn. På de nya tågen är det mycket lättare. Sätena med gul prick är bra. Man ser att det finns sittplats reserverad för mig som är äldre och för andra med funktionsnedsättning. Men jag tycker utrymmet är trångt. Rollatorn får inte plats i gången så jag ställer den i vestibulen. Utropen och skyltarna är bra i de nya tågen, men ibland kommer utropen lite sent. Så tåget har praktiskt taget stannat vid stationen. Då kan det bli lite bråttom att hinna av. Hissen från pendeln upp till bussen fungerade bra. Det har hänt att jag har ringt tillgänglighetsnumret när den inte har fungerat och då har jag fått hjälp att ta mig dit jag ska ändå. Tryggt att veta att den tjänsten finns tillgänglig dygnet runt. Bussarna kan ju niga idag och stannar nära trottoarkanten. Då blir det lättare att kliva på med rollatorn. Och när min vän som är rullstolsanvändare följer med fäller busschauffören även ut rampen. Det är bra med förare som niger bussen utan att man behöver be om det. En del är hyggliga och väntar tills man satt sig också innan de kör iväg. Jaha, nu ska jag av och byta till tvärbanan. Då trycker jag på den blå stoppknappen så att föraren ser på sin instrumentbräda att det är någon som behöver lite mer tid att resa sig och gå av. Nu ska vi se vad skylten säger om avgångstiderna. Jaha, 4 minuter. Då sätter jag mig på bänken här och väntar. Här kommer tåget. Jag kliver på i första vagnen för då är det ingen nivåskillnad mellan vagn och perrong. På tvärbanans tåg är det gott om utrymme för rollatorn vid den markerade sittplatsen. Bra skyltning och tydliga utrop är det också. Du ska känna dig trygg och säker när du reser med SL. Du når trygghetscentralen dygnet runt, året om, på telefonnumret 020 120 25 25. Via tillgänglighetsnumret 020 120 20 22. Kan man beställa ledsagning till samtliga trafikslag dygnet runt. Via numret kan man också få tidtabellsinformation, vägbeskrivningar och lämna synpunkter och klagomål. Trevlig resa!